Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agariam. Jag ska gå igenom derivatans graf. Eh, Sidan 145. Många elever har problem med det här att se derivatans graf. Men jag ska introducera genom att eh, om till exempel vi har i är lika med, eh, 2x upphöjt till 2. Så det här med 6x adrenal 3 till exempel. Då har vi i prim på den. Är 4 x 3 med 6 Det här är andra grad. Det här är Okej. Okay. Så om du har en linjär. I prim, derivatan, det betyder att din funktion från början är andra grad eller tvärtom. Om du har andra grads funktion Andra grads menade jag funktion Din derivata blir det eh, linjer. Okay. Men till exempel vi har f av x är lika med x upphöjt till 3, så 3 med 2x upphöjt till 2 adderar med 6x adderat med 3. Så ser du att om du tar f' av x då har du 3x upphöjt till 2 så tar du 4x adderat med 6. Där är jag eh, tredje grad är det här. Och din derivata är ju andra grad. Som jag skulle visa dig en graf på en derivata är äh, derivatan som är linjär så i min tanke den här är eh, Undergrads Om jag ser undergrads deriva, äh, derivatan så i min tanke, igen, i min hjärna säger att det här, det här är tredje gradsfunktion. Då tar vi ett exempel här nu då. Så här så ser du att det är I prim. Så har jag I prim här. Istället för att jag har i här så det är det i-prem nu och det här är fortfarande x. Om jag skulle rita den så har jag börjar med en 6, så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Där är den. Och sen jag har 1, 2, den punkten. Jag kan göra här också. Den punkten. Den punkten. Och sen den punkten. Du ser du att de är raka, du får göra det själv med dina, med dina anteckningar. Just nu är de, den raka. Så. Så det här är negativ 3, negativ 2, negativ 1 och sen 0. Okay, det finns massor du kan, använda, du kan avläsa här till exempel När är det i är lika med noll? Vilken x är det? Så ser vi att x är lika med negativ 3. När är det i är större än noll? Alltså växande. Så ser du att det är vi har x är större eller negativ 3. Det här är det växande. Så har vi I prim är mindre än 0, alltså avtagande. Så har vi X är mindre eller är lika med negativ 3. Så är det avtagande. Okay. Så so, den här är din e prem det betyder att din i, I är ju i andragradsekvation eh, Nu har jag läst lite mer matematik än dig så jag kan bara skriva så här att jag, den här skulle jag se ut så här c. x till 2 där är därmed 6x där är därmed c. Så det beror på c, allting. Om jag skulle säga att c är 0. så har jag, om um, c är 0 så har jag x upphöjt till 2 adderat med 6x. Och jag skulle leta efter 0 nollstället på den x adderat med 6x är lika med 0. Så har vi x, x plus 6 är lika med 0. Så har vi 0 och negativ 6, 3, 4, 5, 6 ser de at yog har yog ha den kan se ut så här så so, den kan se ut så också en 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 punkt eller det kan se ut så här det beror på på c helt enkelt okej okay, så so om c är uh, positiv, so har vi mycket positivt så har vi ingen nollställe. Om vi har eh, noll då har vi ett, två positiva eller två Okej. Okay. Det kan se ut så här. Eller hur vet jag att det kan se ut så där? Därför att om jag skulle ha X här nu då med teckentabell som vi har innan så har jag negativ 3 där och sen 0 för f' av x eller y' och sen f, f av uh, x är ju egentligen um, när, när f' är, när x är lika med negativ 3, f' av x är negativ. Alltså här är den. Men när det är större än negativ 3, det är ju positivt. Så det betyder att den går så, den går så. Så Jag vet att negativ 3 är min. Mini. Mi. Min. Okay. Jag vet inte bara vad är Det Det kan hända att det är 0, det kan hända att det är positivt 3 eller negativ 3. Det, det kan vara. Eller negativ 5. Det beror på verkligen på C här. Ska vi titta på några exempel till här. Grafen. Några säger en sista. Grafen visar en derivata f' av x. Läs följande uppgifter med hjälp av figuren. Så vilka x är f' av x är lika med 0. Så vi har a här nu då f' av x är 0 där är det. Där är det. Så har vi x av 1 är lika med negativ 1 och x av 2 är lika med 3. B. Bestäm, bestäm f' av 1, så f' av 1 är lika med, vi ska titta här, f' av 1, här är det f' av 1, ah, x är 1, så där. Så är jag, det är lika med 2c. För vilka x är f' av x större än 0, det betyder att det är positivt, så är jag X är mellan ett, negativ 1 och 3. Det är den positiva. Det betyder att i det D det för vilka X är F' av F XR mindre än 0, alltså avtagande. Det är XR är större är äh, mindre det skulle vara x mindre än negativ 1 och sen eller x är större än eller lika med, där, lika med vad blir det? 3. Så om ni skulle göra teckentabell, det ser ut så här um, x, f' prim av x och sen har du f' av x. Det finns uh, 2.0 ställe för f' av x, så vi har negativ 1 och sen vi har 1, 3. F' av x är 0 där, det betyder antingen den är maxim eller minimi. Vi ska titta. Före negativ 1, det är negativ. Mellan negativ 1 och 3, det är positiv och sen det är negativ igen. Så det betyder det ser ut så här. Och sen går upp och sen går ner. Så so den här är minimi och sen maximi. So it so in negative ett det kan hända so at the är minimi they can hända den här. Okay. Oh, it tre det kan vara maximi. Det kan So mix gulle your ramin graf den sir so. Det kan vara en möjlighet i alla fall. Och Ser du att den här är eh, x till 3 alltså tredje grads funktion. Som sagt, det här är derivatans graf är en av de svåraste för eleverna att förstå därför att du ska tänka lite om. Eh, vi är ju vana med Y, och y axel men nu har du istället f' av x. Och Det är inte din, din funktion, det är din derivatans okay? eh, Jo. Vi måste gå igenom den här också så om du är klar går till sidan 145 till 151 och då gör då 2134 till 2148. Vi ses till nästa genomgång. Här det är så bra, Hej då!